Svårt att välja kasino. Vi hjälper dig. Du kan spela var du vill, när du vill. Vad är oddsen att det där skulle hända? Kasinot har flyttat in i mobilen. Det är öppet dygnet runt och du kan spela för hur mycket du vill. Här är det lätt att fastna, lätt att tappa kontrollen. Den här typen av spel tillhör de som orsakar allra mest problem. Ändå vill statliga Svenska Spel starta ett eget nätkasino. Vi vill ju ha så stor marknadsandel som möjligt, självklart. För då vet vi också att vi kan utöva vårt ansvar. Men hur långt är Svenska Spel beredda att gå för att utmana sina konkurrenter? Det är nya individer kommer hela tiden tyvärr att hamna i spelmissbruk och spelproblem. Ja. Svenska Spel är en del av det statliga monopolet på spel. Det är egentligen bara här som man får satsa pengar på till exempel en fotbollsmatch. Idag är Svenska Spels viktigaste uppdrag att erbjuda spel på ett ansvarsfullt sätt. Vi ska gå i fronten, tycker jag, för att visa hur vi tycker spelmarknaden ser ut. Den här balansen mellan att det ska vara lustfyllt, kul, spännande, man som sagt får testa tur och skicklighet eller förstörelse. Med också det här baksidan av spelet som också är att se till att skydda konsumenten, att skydda kunden. Men idag är Svenska Spels monopol på väg att förlora sin betydelse. På internet har utländska spelbolag tagit över en allt större del av marknaden. Idag finns det ungefär 100 nätkasinosajter som marknadsför sig mot Sverige. Vi får tillgång till interna dokument från Svenska Spel. Här finns rubriker som Svenska Spel förlorar kriget i media. Och Svenska Spel tappar andelar på en växande marknad. Dokumenten beskriver ett pressat statligt företag. Nu vill Svenska Spel in och konkurrera på den här marknaden. De har ansökt hos regeringen om att få starta sitt eget nätkasino. De säger själva att de gör det för att ta sitt ansvar. Det är ju ingen hemlighet att det är en lönsam och bransch som spelmarknaden är. Det ser vi varför det startar 60 aktörer på Malta som säljer mot Sverige. Det är ju för att det finns inbyggt en väldigt lönsam form av spel. Som omsätter väldigt mycket. Spelmarknaden omsätter väldigt mycket. Och det är höga rörelsemarginaler, det lockar kapital till att investera i den här branschen. Och då måste Svenska Spel, eller den spelpolitik vi nu har utformat, det Svenska Spel i verktyget, var med i det här och ta sitt ansvar av det hela genom att erbjuda de produkterna som finns på marknaden. Svenska Spels ansökan är kontroversiell eftersom nätkasino är en spelform som är lätt att fastna i. Var femte spelare beräknas ha problem med sitt spelande. På Folkhälsomyndigheten har man börjat se nätkasino som en sorts samlingsplats för spelare med problem. Man kan säga i förhållande till andra spelformer så är det väldigt många som har spelproblem. Och vad vi också har sett är att de här, många av de som spelar på nätkasino, de hade också spelproblem innan de började spela på nätet. Så det verkar vara en grupp som redan har spelat väldigt mycket som då går över till att spela nätkasino. När nu Svenska Spel vill starta nätkasino så handlar hela argumentationen till politikerna om att skapa en säkrare sajt. Trumfkortet är en tjänst som kallas PlayScan. Den finns redan idag och hjälper spelaren att hålla koll på sitt spelbeteende och varnar när det förändras. Här kan man ange hur många timmar per vecka man vill spela och hur mycket man kan tänka sig att förlora. För nätkasinot vill Svenska Spel att man ska vara tvungen att sätta de här gränserna innan man börjar spela. Den maximala förlusten per dygn ska vara 10 000 kronor. Det ska vara möjligt att spela dygnet runt. Men på natten ska man inte kunna föra över nya pengar till sitt spelkonto. Svenska Spel lovar också att man aldrig ska försöka locka spelare med hjälp av bonusar och gratis spel. Förhoppningsvis tänker den kloka kunden också att här har vi ett bättre alternativ som är mer sunt och säkert och tryggt att spela än det som jag lockas in med bonusar, free spins, autoplay och sådana saker som jag tycker inte hör hemma i spelmarknaden.
Hela idén med ett statligt nätkasino bygger på att man ska locka över spelare från de andra sajterna. Och att risken att få problem ska vara mindre hos Svenska Spel. Problemet är bara att det inte finns några vetenskapliga belägg för att det fungerar att flytta spelare på det här sättet. Det säger Jessica Svensson på Folkhälsomyndigheten. Men det låter ju ändå bra med ett nätkasino som skulle minska problemspelandet i samhället. Skulle det inte kunna finnas något positivt med det? Om det vore så att det skulle minska problemspelandet så skulle det naturligtvis vara väldigt bra. Men vi ser ju inte det scenariot framför oss utifrån de beskrivningar som finns, utifrån det vetenskapliga stödet vi har nu, utifrån den forskningen som finns idag, så kan inte vi se hur det skulle kunna minska spelproblemen med att öppna nätkasino i Sverige. Folkhälsomyndigheten anser dessutom att det finns en stor risk att Svenska Spels sajt innebär att fler börjar spela nätkasino. En statlig sajt kan fungera som en sorts skyltfönster för nätkasino i Sverige. Att de cirka 100 000 som idag spelar nätkasino blir fler, bara på grund av Svenska Spel. I sin ansökan till regeringen garderar sig Svenska Spel genom att skriva att det finns en risk att ett statligt nätkasino i början ökar den totala marknaden för nätkasinospel något. Och när vi får tillgång till en hemlig förstudie som Svenska Spel gjorde redan 2012 så förstår vi varför. Enligt förstudien så räknar företaget med 20 000 nya nätkasinospelare på 3 år. Bara på grund av sin lansering. Svenska Spel hoppas att deras nätkasino ska vara säkrare än konkurrenternas. I förstudien verkar man anse det möjligt att minska andelen spelare med problem till 12%. Det skulle i så fall innebära över 2000 nya nätkasinospelare med problem. Det kommer alltid finnas de som hamnar i missbruk. Så är det ju oavsett bransch som du tittar på, så finns det ju en baksida av myntet. Men då helt enkelt så att ni går in, det kommer bli för det bättre och då får man helt enkelt ta smäll. Man får leva med att några kommer hamna i spelproblem. Det finns det redan genom idag. Men det är genom er lansering som ni räknar med att de här kommer tillkomma. Vi kommer att ha procentuellt sett färre spel med spelproblem i vår kundatabas än vad man har hos de oreglerade bolagen. Precis, men det är ändå nya individer som tillkommer med spelproblem som ni räknar med i och med er lansering. Det är nya individer kommer hela tiden tyvärr att hamna i spelmissbruk och spelproblem. Ja.